Hier ist das nur noch.
inne på mitten nu. Sätt inåt bakåt. Och så skott. Nej, fan! Kom igen nu då. Det är jobbigt. Nej. Peta, släpp!
Bra Ville, det är det. Ja, det var ju en där borta också. Ja, ja,
såg inte honom där. Bra låt att springa lite. Det är helt rätt. Ja. Kan man göra när man leder. Jag är på tionde. Stick nu då. Ja, men nu på kanten. En armbåge i nacken efter det. Här på returen, man är. Ja, det kommer ju bara dunka. Ja, vad snyggt. Det kan ta många minuter kvar. Tian är inte över. Minus 2!
André!